Nej, men jag matchade lite under att sådana som jag kan stå upp. Delvis därför att vi är Oblomov. Och ni har ju alla läst Gontcharov, eller hur? Alla kan se lite av ryska författare. Och då vet man att Oblomov orkar inte så mycket. Han ligger bara i sin säng och tar sig lite mer därifrån. Han har alla möjligheter, alla lägen. Då stannar han bara kvar. Lite som som James. Tack så mycket.